Nu lanserar vi det nya konceptet 16 bars. Vi har två egenproducerade beats som du skriver dina 16 bars till. Sen kontaktar du oss och så spelar vi in det i studion och vi filmar en video framför den här backdropen och lägger ut på vår YouTube-kanal. Så har du vad som krävs? Påstår du att du har de vassaste 16 barsen här i stan? Bring it to the table. Mitt namn är Emad och jag jobbar på Medborgarskolan. Du kontaktar mig där. Eller mig, Kristoffer, som jobbar på N3 och Kronan. Våra mailadresser dyker upp i rutan alldeles strax. Vi ses och hörs snart. Boom.